Hej! Idén med videobåset fick jag när jag såg hur många av oss som vill filma sin egen video faktiskt kämpar med tekniken. Därför tänkte jag som är fotograf, jag kan stå för tekniken. Och du som vill göra din egen video, du kommer in, du filmas här, du säger vad du ska säga. Ditt budskap kommer fram och så filmen blir jättebra. Ljudet är fantastiskt och du behöver inte kunna någonting. Framförallt, du spar ju tid eftersom du slipper att konka upp och ner och liksom att rigga upp en studio där du ska fotas. Utan du kommer hit och jag har förberett alltihopa i förväg. Visst är det bra? När vi är klara, då tar du bara ditt material i en sån där USB-minne och så går tillbaka till jobbet och börjar klippa själv. Och skulle du behöva hjälp med klippningen, jag kan hjälpa till med det också. Jättebra, eller hur?